Ja. Nu blir jag rädd för vad du ska vara, ska vara, vad ska jag äta. Kackorna. Jag rör inte, för jag kommer spela. Oh yeah! Åh, oh, satan! Nej, men god nice. Helvete. Mm. Aj. Jag lever på kokos nu i, vad är vi på, femte dagen? Jag börjar fan gråta. Du är inte den där. Nice. Jag har tänkt på frukost varenda jävla dag. För fan, människor, hugg in för helvete. Ja. Att vuxna människor kan bli så röda av lite mat. Herregud, det var ett under.